Ingen damespørsmål. Ingen hans. Jeg tror det var det vi skulle kjøpe bare, ja. Da sletter vi det manuset her. Neida. Nei, skal vi kjøre da? Ja, vi kjører. Kjør. Du lytter til Skisporet, en podcast fra Swix. Mitt navn Håvard Rønning, og jeg tenker at vi kan kjøre en episode utenfor sesong, når selveste frelseren tilbake i podcasten, William Poroma. Velkommen. Tusen takk, tusen takk. Vi må si velkommen til Lillehammer, for du har rett og slett tatt turen ned hit. Hva skyldes æren? Nei, men det hva skal jeg si, ja. 70% nøye og 30% business, kanskje. det, ja. Litt business, litt pleasure. Ja. I anledning at vi har signert en ny avtale med deg, så har du vært på en liten omvisning her på Swix huset. Før vi går litt videre og snakker litt om deg og sesongen du har hatt og de tingene her, hvordan synes du det har vært å være med og produsere det du bruker under skiene dine? ja, nei, men kul å få komme og se. Og framförallt nu då när vi har skrivit nytt avtal, det känns väldigt kul. Och jag får se allting. Och träffade ju Harald, han som har skapat namnet på Blå Extra, så det var stort. Fick en liten PowerPoint-visning av han, så det var kul. Och sen allt från Valla till Racing Service, det var kul. Når denne episoden legges ut, så skal vi sørge for at det ligger en liten video på Swix sin Instagram, hvor man får se William og da Harald som går gjennom 15 minutters presentasjon med rett og slett Swix sin svenske historie. Han åpnet med at visste du at Swix faktisk opprinnelig svensk? Ja. Da svarte du. Nej, det var jag hade ingen aning om, så det var kul att höra. Man förstod att ett sånt fint varumärke har ju någon typ av svenskt i sig, så att det var klart att det var så. Men det var roligt att höra, och han körde historien 15 minuter och det var bara om det svenska. Sen så bröt han när dröpp när vi kom till norska, så det var kul. Klappa samman PC:n och då var presentationen över. Ja, då var det färdigt. Ja, det er bra at du kan komme hit og lære litt fra oss norske. Du har jo hatt en ganske bra sesong selv, jeg vil si din gjennombruddssesong på det øverste nivået. Så jeg vil jo tro at det er noen av de norske som nå kanskje følger litt med på det du gjør fremover. Passe litt på deg inn mot VM i 25, som jeg regner med er liksom det neste store for dere alle. Ja, nej, det har varit en fin säsong, absolut. Det har varit, ja, som alltid, det är lite upp och ner och man är inte nöjd med allting. Men det har varit, ja, VM var bra. Jag ville komma därifrån med medalj och det lyckades jag med. Så att det var skönt. Och sen så, ja, i övrigt några bra lopp som jag har fått till det bra. Och sen så känner jag att jag är mer stabil än vad jag var tidigare och är där uppe egentligen i alla lopp jag kör, och det är viktigt, framförallt om man tänker men som till nästa år då, där är en världscupsäsong med bara att hålla sig uppe på en hög nivå, så att det känns bra att se just ut, tycker jag. Ja, det ser väldigt lyst ut. Vi ska prata lite om träningen din, vad du ska fokusera på framöver. Kanske du ska dela lite tips om sommarträning, och så har vi fått en liten frågeställ från Swix sina följare på Instagram, som jag tänker vi också kan ta här. Där är det mycket mycket varierat, men vi måste hoppa lite tillbaka till VM, för du tog ju då medalj på 5 mil. Nu ska jag önska jag hade gjort lite bättre research, men du måste ju vara en av de aller yngste i historien som klarer det. Jeg vet ikke om du vet noe om det selv. Nei, jeg vet faktisk ikke. For du var da 23 år? Nei, 22. 22? Jeg tror kanskje Petter Northug var 23 da. Så. Ja, ok. Ja, jeg vet ikke, Bolsjunov tog vel der i Pyeongchang, men det var jo OS da i for seg. Ja. Så, nei, jeg vet ikke. For det er jo noe, en ting er liksom å ta medalje i så ung alder, men 5 mila er liksom mannomsprøven da. Du skal ha herda kroppen litt, og jeg tror det er mange som ble litt overrasket over at du klarte det. Ble du selv? Nei, egentlig ikke. Altså, 5 mila var jo den distansen som jeg kjente på forhånd da, at jeg hadde best sjans i. Så at, och jag har alltid gillat när det är tufft och hårt liksom. Jag tror kanske inte att jag är. Ja, men det fanns nog de som stod på startlinjen som var i bättre
bättre shape och mer vältränad än vad jag är. Men jag tror att jag har någonting som händer i skallen, framförallt när det är stort mästerskap och när det ska till att avgöra, så tror jag att jag har någonting som inte alla andra har då. Vad tänker du när guldvinner där, Paul Goldberg, han är väl en 12-13 år äldre än dig då, får sitt genombrott nå, så vill jag säga att det ligger ganska gott an. Ja, exakt. Nej, men det är kul att se. Det har vi sett genom historien också, om man ser en sån som Johan Olsson och nu Paul då, att ja, man kan komma i de senare åren och verkligen vara där uppe på högsta nivå. Det känns tryggt att veta att det är många år kvar om man vill det. Och man jobbar hårt såklart, och det ska man klara av också. Vi har gjort en podcast med dig tidigare för cirka 2 år sedan. Jag nämnde så vitt för vi gick bara att då var du inte lika stor stjärna, lika känt namn som nu. Nu är det ganska många som känner William Poromaa, også her i Norge. Hva vil du si, eller hvordan vil du oppsummere disse 2 siste sesongene for din egen del? Nei, men det har jo vært bra, framförallt om man ser til mesterskapene har jo vært bra. Sen så, og det er jo det jeg gillar, det er jo derfor jeg har alltid vært så at det er liksom når det betyder som mest, så åker jeg som fortast også, så har det vært. Og det er det jeg gillar med den her sporten, at det, ja, man kan styra mycket själv, och du måste kunna få kroppen i form, och de där bitarna, det tycker jag är väldigt kul. Men det har varit mycket upp och ner också. Om man ser som till OS-säsongen, så var det mycket problem, det var mycket sjukdom och så där, så att jag har mycket, mycket lärdom från de här åren till att använda mig till, ja, med någonting positivt framöver då. Och så är det VM i 25. Jeg vet du har rettet fokus mot det allerede. Det skjer i Trondheim. Jeg regner med at du nå på alle mulige mølleøkter og sånn har et lite bilde av Klæbo foran på den tredjemølla. Ja, nei, så er det. Så har det vært lenge, men nå så kjennes det som at vi er steget nærmere og plukker inn på han. Sen så att Trondheim också känns väldigt kul. Kommer nog garanterat vara en stor folkfest där, så att jag ser fram emot väldigt mycket. Apropå Klæbo. Det går mycket såna rykter om att det är gamer sammen och spelar Call of Duty och i det hela. Är det något i det, eller är det bara något som är där ute? Nej, det har inte varit mycket. Senast vi spelade var nog i Davos, då spelade vi lite grann. Han var ju där över jul och jag var där över jul, så att det vart några matcher, men det är inte så där supermycket. Han har väl sina polare han spelar med och jag har mina där hemma, så att catch up med dem. För när du är ute på världscupen så reiser du rundt med en sånn liten koffert, så når du løfter opp den, så har du en TV-skjerm, og så har du Playstationen din oppe i kofferten, så du kan spille overalt. Ja, nei, det har vært så faktisk. Jeg har en kompis hjemmefra som jeg spiller mye med, og som fotballspelare för övrigt, och fotbollsspelarna har ju de flesta en sån där pogga heter de, så då vart det att investera en sån då, så att det är lättsamt och det är skönt att kunna sitta och göra lite annat när man är iväg, sitta och spela med dem som man kör med där hemma också. Alla kompisar, så att det är kul. Så du reiser rätt lätt runt på skidan nu, och så du står upp, spiser, tränar. När de andra sover så sitter du och gamer lite. Ja, lite så faktiskt. Vad får du ut av det? Är det så att det får dig att slappa? Ja, men det ska jag säga. Och sen framförallt det här att kunna sitta, alltså det, spel i sig är väl, alltså det är väl inte lika roligt som det var förr när man var yngre, men det, nu är det mest det här att kunna sitta och prata med dem där hemma och bara ha det gött, känna som att man är med dem och ja, bara catch up och ha kul egentligen. Är du en god gamer? Ja, jag tror att Call of Duty, så tror jag de flesta har nog, skulle nog haft lite problem med det, tror jag. Det viktigaste, slår du Klæbo? Ja, men det vågar jag sticka ut näsan och säga att jag gör faktiskt. På COD i alla fall, och sen så vet jag inte. Jag har inte kört så mycket annat. Nu täller vi starten av maj här. Du driver och skryter att du har startat uppköringen till nästa säsong. Ja, när det har börjat. Jag satt och hade samtal med tränaren igår om vad planen framöver här nu, så det var lite ångestladdat, men det känns skönt att komma in i rutiner igen och bara
komme i gang med trening. Det känns skönt. Hva det som er så skummelt da, når du går gjennom planen? Eller angstladd? Nej, men det är väl att man har ju slagit av så mycket. Man har ju inte rört en fena nästan, känns det som, på en månad. Och sen så ska man bara rätt in i det igen. Ja, det är tufft att se det med egna ögon. Man vill säga att det är verklighet liksom. Det är bara back to reality lite grann. Men det, jag tror att det är bra att bara komma igång. Nå sitter vi, det regner ute her nå, men vi skal ta dem ut på en rulleskitur nå snart, og de som er kjent på Lillehammer, så skal vi gå opp mot Gausdal, og så ned igjen til Sviksbygget, en fin runde, og vi kan avsløre da at dette er din første rulleskitur for sesongen. Hva tenker du frem mot det som skal skje der? Vi skal først og fremst ta litt bilder da, men... Ja, exakt. Det blir spennende å se da. Jeg vet ikke hva ni lurer ut med på for tur her når det første, så det, vi får se hur det går. Nei, det skal nok gå bra, tror jeg. Hvordan er fokuset nå fremover? Det er, kroppen er litt avskrudd antageligvis etter en periode av, og så starter hardkjøret. Ja, nej, men det är väl att försöka komma igång lite grann här i början, inte något sådär jättekonstigt egentligen, utan bara komma igång med träning, komma in i rutiner och det, och sen så försöka få in lite hårda pass och ja, bara vänja kroppen egentligen, och sen så är det väl lite resdagar här i början också, ska åka ner till Österrike och åka lite skidor där, och sen så har vi kick-off med laget i Falun och Södertälje ska åka till, så att vi åker runt lite där och försöka komma igång bara. Så. Har du en go-to-ökt, go-to-pass när du ska nå på sommerhalvdelen? Tänker jag hårdare pass eller? Ja, för exempel. Ja, hvis du ska inspirera lite då till att Ja, jag har ju ett pass som är förut var det 4 x 5000 meter på stakmaskinen då. Ja. Så den var ju ganska tuff, men sen så tyckte inte coach att den var nog tuff, så då gjorde han att det var först 2 x 5 km och sen 3000, 2000, 1000 i ett block, och sen sista blocket 3000, 2000, 1000. Så att det blir ju, vad säger vi, 22 km då på stakmaskinen, intervall. Ja. Hvordan lägger du upp tempo och sånt där? Jag går egentligen bara efter watt då. Och brukar ju ligga, ja, nu behöver vi kanske inte säga här, men eller ja, det kan vi. Ja, jag brukar väl ligga på cirkus, ja, strax över 300 watt och bara ligga jämnt och mata hela vägen egentligen då. Och sen så blir det ju såklart att det blir lite hårdare på de kortare sen då. Ikke sant? Så nå bare oppfordrer jeg lytterne til å gå ut og prøve det. Følg med på watt. Kan man gjøre det på displayet foran på maskinen, eller? Ja, exakt. Ja. Når du skal ut på rulleski da, sånn som vi skal etterpå, hva er fokuset? Si en rolig langtur der. Hva er det du prøver å fokusere på underveis da? Nej, men det är väl att hitta rätt tempo för dagen. Det är ju viktigt, framförallt på sommaren då när du tränar mycket. Och känna att man har ett bra tempo, att det inte blir för hårt och att det kommer få sota för det på eftermiddagen. Eller att, ja, men att du känner att det funkar. Och sen så teknik givetvis. Du har ju en jättemöjlighet att träna teknik om du är ute 2 till 5 timmar på rullskidorna, så är det ju bara nöta liksom, och det är ju jätteviktigt. Nå er du åpen på da, at du ikke er i din beste form akkurat nå i mai måned, men når er det du kan begynne å stresse over at formen ikke er god? Er det sånn når du drar deg ut på høsten og ikke kjenner noe til det? Er det tid for å stresse da? Ja, jeg vet ikke. Altså, hadde jo sesongen der ved OS, så var jeg jo sjuk mye på høsten da, og en ganske lang periode, det var nesten 1,5 måneder med sjukdom da, så at da var jeg vel ganske stresset når man kjenner at verdenscupsesongen har begynt og jeg fortfarande er sjuk, da er det så her, da er det ikke jätteroligt å komme tilbake sen, men annars så tror jeg at jeg klarer av å holde meg ganske lugn egentlig, tror jeg. Vi minner om at dere må ta en tur innom Sviks sin Instagram, kanskje også William sin, for å se litt
content fra, William sitt besøk på Lillehammer, også fra rulleski økten. Og så skal vi ut på en intervall i morgen, hvor du skal løpe litt motbakker, for det må man også komme i gang med på den tiden her av året. Hvor mye stresser du over intervalltrening og alt som må gjøres der? Ja, det er jo det er tøft i början, altså. Man kjenner jeg skal... Ja, fan, det är inte kul alltså, men det måste ju göras. De här första passerna, det är bara att ta sig kragen och göra det. Men det är mycket man ångrar att man har gjort under våren som slår en rakt i facet, de här första passerna. Men det är så det är. Man måste få njuta också och vara lite människa. Så är det. Motbackintervall, är det en favorit? Ja, det skulle jag ändå säga faktiskt. Jag tror att det passar ganska bra och lätt att driva puls också, så att man blir trött av det, så att det är bra. Vilka förväntningar har du till dig själv när du kommer till denna säsongen och då också in mot nästa säsong som är en VM-säsong då, som vi var inne på? Nej, men om man tänker världscupsäsongen som kommer nu, så har jag väl för höga förhoppningar om att kunna vara stabilt där uppe och göra bra lopp, och sen så VM i Trondheim är ju siktar ju mot VM-guld såklart, och hoppas kunna vara helt där uppe och köra. Vi var nede i Blåsviksbutikken här och så på både gulljakker og gullstaver fra VM i Oslo, så sa du at det der hadde vært kult å ha i Trondheim, så spørs om vi må prøve å få til noe der. Ja, det kjennes som at står man med gullstaver og gulljakker, da har man gjort noe bra, tror jeg. Du skal være i så god form at du stiller på start med de her gullstavene. Ja, da, exakt. Hvis vi skal hoppe litt tilbake til sesongen din. Du har gjort det bra i skisporet, men det har også vært litt kontroversiell utenfor skisporet. Du er liksom en løper som får litt overskrifter, ikke bare i svenske aviser, men også i norske. Blant annet i VM, hvor du før start her, så var det jo et stakkars TV-team som bare skulle filme noen løpere som driver og forbereder seg til løp. Og der står du og viser lange finger. Hva går gjennom hodet ditt da? Ja, det är väl inte så mycket att säga egentligen. Jag vet inte, det är väl ingenting egentligen som vanligt. Det är väl det man kan säga, att det är inte så mycket som händer där uppe, så då kommer det sådana där saker ibland, så att det är som det är. Men det är klart att ibland så känner man att man kanske så här, gör lite saker som lite väl onödigt så, men det samtidigt så... Jag tror jag bryr mig lite för lite för att få ta åt mig av såna saker. Tänker du där då när du står och visar finger till kamera, så tänker du fader, detta är dumt gjort? Nej, men grejen var att jag tänkte, det var ju faktiskt, var ju efter hade kommit mål på stafetten, tror jag. Ja. Och var väl jag var väl läst då såklart, och sen så trodde jag att det var en sån här vanlig TV-kamera, så tänkte om jag visar finger åt han, då tar han bara bort den där och så klipper de inte in de bilderna. Men såklart så är det ju någon från SVT då, som står där och ska ha till när jag står i media sen då, så det är klart att då slår det ju direkt då. Så det var väl lite olyckligt, men det är sånt, är man dum så får man käka upp det så här. Och nu ska jag citera Kläbo i avisen etterpå. Jag syns det var väldigt ufint, och vi må hoppa att vi inte ser något mer till det. Så här rättes det finger. Ja. Nej, men det var väl ofint. Men när det kommer säkert inte hända igen, men det och så hintar han nog till att du gör det samma när du spelar Call of Duty, så jag vet inte om det stämmer. Sa han det? Ja, nej, det är eller han sa väl något sånt, han tror väl att han sitter och spelar videospel. Ja, exakt. Nej, där hade vi behövt censur deluxe, tror jag, så att nej då, jag måste säga jag hyllar allt som kan värma och sprita upp sporten, för den trenger att någon också leverer overskrifter utenfor skispor. Og det gjorde du også på den her tre mila i VM. Da var du riktig nok underveis i løpet da, når de går inn til skibytte der, og du slenger de stavene dine over i båsen til stakkars Simen Hegstad Krüger, som heldigvis vant da. Men hva tenker du på akkurat der og da?
Nej, just den saken var jag inte medveten alls om att jag hade gjort det. Så det var, där har jag inte så mycket att säga. Men det är klart att det var olyckligt. Men det var kanske tur att det var han då som tog hem det. Vi vet ju att den snillaste i fältet. Ja, exakt. Och sen, nej, det var lite olyckligt faktiskt. Det var tur att han gick hem och vann det där då. Han har ju råkat ut för det där tidigare. Det var inte OS han ramlade och sen vann. Så han kanske behöver såna där grejer för att bli lite sur så att han åker. Nej, men det var olyckligt faktiskt. Ja. Den 3 mila där, vad skulle du säga om din egen målgång? Ja. Var det inte då du ramlade så våldsamt in i reklameskiftet där? Ja, exakt. Nej, jag vet inte, det var väl något dåligt företag där som jag tycker jag skulle bort. Nej, men jag tog nästan livet av dig själv. Ja, jag gjorde faktiskt det och jag satt fast rejält där. Och det såg ut som att jag höll på att dö där, men det var nog bara för att jag var så jäkla trött. Och sen så hjälpte, jag tror det var tjur som hjälpte mig av med skina där. Så att det var panik i målgången, men det gick bra. Snille norske löpare. Ja, men vad var det som gjorde att du havnade bort i mye av det här? Jag husker nog fra Tour de Ski også. Du fikk jo hele touren ødelagt. Du har tidsstraff der fordi du kranglet med en fransk mann. Og ja, det var jo veldig olykkelig faktisk. Ja. Nei, jeg vet ikke hva som hender da faktisk. Du tappte litt på den tidsstraffen? Nei, jeg tappet huvudet helt. Jeg vet ikke hva jeg gjorde. Altså, jeg var helt, altså virkelig helt borta. Og sen så det var jo ingen snakking. Altså, det var jo solklart, men det var vel olykkelig at det var just Tour de Ski da. Hva var det du gjorde for egentlig? Nej, men först så skatade det var 4 tag där det var liksom när jag släppte på spåren i starten då. Jag startade väl längst ut till höger så jag skulle in i spåren då, så att vart väl 3 skär för mycket där. Och sen så råkade jag kliva in på Chapas där då, så att han flög av banan, så det var olyckligt. 3 minuter. Men jag fick mitt straff och vart. Ja, det vart inte mycket pengar hem från den tävlingen och vart inte mycket poäng hem heller, så att jag fick mitt straff. Nej, för vi har ju sett disse pengepremierna i Tour de Ski, så den straffen där, det kostade dig lite akkurat det. Ja, den var sur faktiskt. Kunde ha blivit en väldigt fin ferietur i sommar, istället så blir det en och en halv vecka på Lillehammer. Ja, det vart så. Så kan det bli. Jeg tenkte vi skulle finne frem disse spørsmålene som har kommet inn på Instagram. Jeg vet ikke om du er klar for det. Sett dem riktig. Sett deg riktig opp. Vi har jo da stilt spørsmålet Connect with William. Også at folk kan stille spørsmål. Er det noe du ikke vil ha spørsmål om? Nei, kjør på. Kjør alt? Jeg tar alt. Ok. Det er en som lurer på ditt PlayStation-navn. Ja, oj, vad heter det? Styggan tror jag heter. Ja, det tror jag faktiskt du gör. Ja, det heter jag faktiskt. Nu kommer du att få massa requests då. Ja, just det, sorry. Ja, men ja, det löser jag det inget på. Hur många timmar tränar du vart år? Ja, vad vart i år då? Jag tror vart 780 kanske, det vart ganska lite faktiskt. Ja. Så att det var. Ja, hade väl hoppats på mer egentligen, men så är det. Och det är väl lite så att jag tror att det är mycket det man gör i den träningen också. Men ja, någonting sånt. 780 tror jag. 780, 300 på Call of Duty. Så det kunde blivit 1000. Ja, exakt. Det har man räknat in det. Så det blir 1000. Är det någon som lurer på om du tränar någon annan sport under sommaren? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag spelade ju hockey och fotboll förut, framförallt hockey då. Så jag höll på med det ganska länge, men nu är det bara skidor faktiskt. Ja, men du löper lite då, men det hör ju kanske till träningen. Vad slags typ pass är det du löper då? Det är mest intervaller egentligen, och sen så lite kortare löppass ofta på eftermiddagarna. Ja. Men annars är det inte jättemycket. Inte jättemycket långtur eller löpning längre. Det var mer förut. Ja. Det er ikke et spørsmål, det er Bea som skriver du er best ville, hjerte. Ja, det takker jeg for. Hei, taler du finska? Nei. Ingenting? Ja, lite. Altså, jeg forstår jo lite grann, men veldig lite ändå. Ja. Pappa prater jo, kan jo finska da. Fordi, har du finske aner? Finsk slekt? Mitt efternamn er jo finsk da. Jeg vet ikke hvorfor det er så mye spørsmål om gaming, men er det noen som lurer på ranken din på CSGO?
Oj, det är lite CS nu, men jag tror att jag var, ja, jag tror jag var supreme på MM, men det var mycket facet. Nu är det jävligt invecklat här, men ja. Så är det någon som lurer på mål ditt för nästa säsong? Är Nej, men det är väl framförallt ta första världscupsegern och sen så ja, göra bra ifrån sig att ta alla världscupen. Inte sant. Siden du sa at du tar alle spørsmål, så er det noen som lurer på hvordan det er. Hur er singellivet? Jo, men det er bra. Det er bra. Det er skönt faktisk. Det har vært bra. Nå har du bodd for deg selv i flere år, så ja, exakt. Det er ikke noe stor overgang. Nei, det har ikke vært. Det har ikke vært jättestor skillnad faktisk. Nei. Hva er det verste du vet under forsesongen? Ja, oj. Nej, det är ju när man får de här svackorna och börjar ifrågasätta sig själv varför man håller på med det här. Det kan vara ganska tufft. Så här, ta sig ut. När det är tufft att ta sig ut, det är ju, man får alltid sådana perioder. Alltså, jag vet inte om alla får det, men jag får det i alla fall. Där är liksom väldigt, väldigt tufft att ta sig ut och det känns långt kvar till vintern och det är tuffa pass och man tänker, vad fasen, vad håller jag på med liksom. Ja. Men, så det kan vara jobbigt ibland då. Inte sant. Mm. Är det någon som lurer på hur man får lika stora biceps som dig? Och det tror jag inte är jättesvårt. Kan vi ju säga si att podcasten filmas då läggs ut på YouTube, ja. Så kan du visa fram. Ja, det är ingenting att visa. Det är, alltså skidåkare, det är pinsamt. Det är ingenting att visa. Så det skall inte så mycket till för att få lika stora biceps, är det det du säger? Nej, det tror jag inte. Vi skal runde av episoden her straks, men vi går jo inn i en sesong da, som er litt sånn kjedelig uten mesterskap. Kanskje en god mulighet for det løpere å prøve noe nytt, sånn treningsmessig, og se om det er noe annet som funker. Har du noen spennende planer når det kommer til den biten der, noe du har lyst til å eksperimentere med? Ja, exakt. Det här som du säger, det är ju, man har ju chans att göra någonting lite annorlunda nu då. Och säsongen som kommer inför den så kommer det bli mycket höjd för min del då. Jag känner att det passar bra för mig, det funkar bra och jag känner mig trygg med att göra det. Så att jag ja, är liksom säker på att det är det som jag behöver för att bli bättre. Så det kommer bli väldigt mycket höjd den här träningsår då. Ja, inte sant. Även under säsong då. Och då är det var i höjden drar det då? Är det Frankrike och mycket Livigno? Italien. Italien. Livigno mest egentligen. Mm. Fint att få sig en tur dit då. Det är ja, det är fint. Fantastiskt land. Ja, verkligen. Italien är magiskt. Skal du på någon ferietur i sommar? Ja, vi får se. Det kanske blir några dagar åka iväg någonstans, men ingenting är planerat ändå. Nej. Kommer säkert tillbaka till Lillehammer en liten tur då. Ja, säkert. Och så ska du på Sognefjell och gå på ski. Ja. Ja. Yes. Nej, fy sören, nu är det igång. Hur känns det? Ja, fan, det är så det är skönt då. Alltså komma in i rutiner, det är skönt, men det är lite tufft i början att komma in i träningen, men det så är det. Det är lika fall, så det är bara att köra. Ja, vi ska hjälpa dig. Nu ska vi ut, gå på rullerski. Vi ska finna fram lite utstyr till dig. Patrick sitter och smiler här. Han ska ta bilder från bilen, så det är ju egentligen den bästa jobben här och slippa och slita sig ut själv. Ja, jag ser det spöregnar där ute, så det blir tufft då. Det blir vått och rått, men det är det som bygger karaktär, ja, och som bygger världsmästare och VM-vinnare i 25. Utan tvekan. Nei, det blir spennende å følge deg, jeg vil si, når sesongen starter igjen. Og så takk for at du igjen tok deg tid til å være med i podcasten. Andre gang, hvordan var det nå sammenlignet med første? Nei, kul. Ja. Kul å være tilbake, så det var fint. Nei, men bra. Vi skal kle på oss, vi. Og så må vi minne om å sjekke inn om sviksport.com hvis man vil ha noe nytt til sommertreningen. William har vært og fylt på sin garderobe. Vi sitter her i matchende løpegenser. Ja, herregud. Pace-kolleksjonen, hva synes du om den? Ja, riktig bra. Altså, virkelig. Den her lange, hva heter det, Sema-midlayeren, den svarte, tykker jeg, magisk.
Og sen så, nei, de er bra, riktig bra. Tusen takk, William. Tusen takk til alle som lyttet til episoden, og så høres vi plutselig igjen. Adjø. Hallo.